så rakt kan han vara av andra hållet också. Och då har du liksom han bra med och ihop på ytan. Och jag var tillbaka därifrån. Sitt tillbaka, sitt tillbaka, sitt tillbaka, sitt tillbaka, upp och sitt tillbaka. Så ja, titta på ben. Ja, håll galopp, håll galopp, håll galopp och trav. Och så gör du galopp igen vid A. Lite tillbaka. Bra, galopp. Riktigt bra, va? Ja, jättefint. Jättefint. Håller rytm, håller balans. Ge han en liten slipfalla. Han ser jättefint ut. Alltså går snett igenom. När du går snett igenom så verkligen ser att du rider. Jag sitter jättefint. Passar bra på den här faktiskt. Så håll blicken och gå. Sen du kan fatta galopp så gör du så här med tiden 3 på ögonblick.